Okej, då kör jag, Oskar! Aj! Tjenare allihopa, nu är vi på Solna Klättercentrum igen. Vi ska köra en ny klättertävling. Denna gång kommer det att vara mycket svårare, för vi kommer se allting genom den här. Alltså kameran här filmar och så ser vi allting här. Så vi har den här på huvudet, så vi kommer se allting i tredje person. Jag ser bara en rumpa. Var är den andra då? Vad gör du? Nu är det ner. En prick. Det var den sämsta filmning med GoPro jag har. Du kan inte skylla på det. Då är det min tur då. Vad gör du, Erik? Oh! Jag blir yr. Ska jag göra lite schysstare filmning? Men jag ser i alla fall att det är skillnad. Vad gör du? Det är för långt. Ja, där. Nej, men det är för långt, Elis. Här. Nu kör vi en svart. Det är jävligt svårt. Har ni klarat att köra en led då? Ja, vi gjorde en svart där uppe faktiskt. Nej. En svart med... Ja. Där, nej. En kvinn. Jag menar, jag såg inte grejen. Det ser så här litet ut på skärmen. Uff. Nej. Det är inte. Nej, oj, oj, oj. Klättrar jag för att vinna nu, eller? Om de ska inte klara det. Ja, då får vi köra en till lead. Kan du filma utkast så som man ska filma? Nej. Men det, jag tror... Jag ser inte vem det är, men någon klättrar där. Det ser så extremt snyggt ut. Nej, jag ser inte. Kom igen, häng kvar, häng kvar. Nej. Du filmar ju kaputt. Jag såg bara mitt huvud. Nej. Yeah. Du är fan vad dum. Vinnaren av dagens klättertävling är Oskar Karlsson. Han har ju mobil där, så den här är kopplad till mobilen. Så han ser vad du filmar? Ja. Vad ska du göra nu då? Vad ska du göra nu då? Ta det där greppet, ta det greppet. Nej, det andra. Ta den. Där, exakt.